Moa Hjelmers löparskola presenteras av Subway. Moa, du är ganska trött nu va? Ja, nu är jag faktiskt lite svettig. Det här med intervallträning brukar ju vara det jobbigaste. Vad tycker du? Jag tycker väl att det är ofta jobbigt för mig. Man blir så himla andfådd. Det kan vara skönt att ta en liten paus efteråt och vila. Man hör många som tycker intervallträning är det tråkigaste och speciellt att springa själv. Du tränar ju intervallträning 4 gånger i veckan. Blir det tråkigt någon gång för dig? Nej, det tycker jag inte, för att jag varierar mig så himla mycket. Jag försöker springa olika typer av intervaller, alltså olika långt, och så tar jag tid också. Så det är nästan alltid någon slags tävling mot klockan. Mm. Och då gör det ju att det blir roligt. Så du utsätter musklerna och kroppen för påfrestning och sen får du vila så att de får chans att återhämta sig. Och det gör ju att då får du ju ett snabbare, alltså du blir snabbare helt enkelt än att bara ligga och mala på mil efter mil. Jogga, bara vanlig jogg, det kan jag tycka är tråkigt för, ja. Man joggar tills man känner att man är varm och ibland tar det jättelång tid ibland. Men vad tycker du? Du måste vara ute och jogga med dina kompisar någon gång ibland, eller så vill inte de dra med dig på sånt? Jo, de vill nog det, men jag tränar ju så mycket annars så jag undviker nog de här typiska joggingrundorna. Har du för ursäkter då? Jag har träning senare idag, kanske en vanlig ursäkt. Moa Hjelmers löparskola presenteras av Subway.